sig nu. Hur börjar det då? Så här börjar det. Hej ho, hej ho, nu ska vi ut och gå. Det är AIK, det är AIK, hej ho, hej ho. Ja, det där är ju AIK-låten. Eller, mera känd i min värld som Högens favoritlåt. Ja. Ni kanske inte vet vem Högen är. Men han är även känd som Bajshögen. Ja, det är sant. Ja. Han är ett fjöss, tycker jag. Ja. Han är ju en fiende till mig, kan man säga. Dock är han inte officiellt på den så kallade fjösslistan, om jag minns rätt, men han är ändå en fiende till mig när allt kommer omkring, så att säga. Ja. Minns du toten på den, som du snickrat åt mig? Och hur du blev så ilsken på mig. Du var så elak, du var ingen glad. Du blev så arg som fan denna dag. Och glöm icke möller, hur arg du blev då. Och hur du skrek så du nästan blev blå. Du var så elak, så jävligt arg, som ett lodjur i björnen var i denna dag. Ja, den där låten är ju en tribute till min pappa. Där. Ja. Så är det. Så är det, ja. Men det finns en vers till också. Men den ska vi inte spela nu. Nej, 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 nej. För den versen passar ju inte här ute nu. Mitt i sommaren. Så den versen hoppar vi över. Ja, så är det. Förlåt för det, men det passar väldigt dåligt med den versen här ute nu. Mitt i sommaren, som sagt. Så just därför, av den anledningen, så struntar vi i den versen, ja. Men som sagt, finns det egentligen en tredje vers, ja. På den där, ja. Ole, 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 ole. Ole, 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 ole. Fantasi. Fantasi. Ja, det där är ju en låt som alltid får mig att tänka på Jonte och Klantove. Ja, när de mufflade omkring som fan med den låten en gång för många år sedan nu. Ja, vad grejer det? Nej, ja, det var det inte alls nu. Vad är det jag säger? Fan, fan. För det är lika bra att sluta drömma. Det går åt helvete i alla fall. Nej, jag kan inte ackorden till den, tyvärr. Alltså vi får strunta i den, jo, så är det.